Alltså, fan. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag gick just ner och hämtade vatten. Och tänkte att jag skulle ta min medicin. Enkelt bara liksom svälja ner näven med tabletter och vänta på att den skulle verka. Så vi drar den här. Körsbärsvin. 375 milliliter och det skulle nog bli någon slags fylla. Jag skulle inte bli jättefull. Men jag skulle faktiskt kanske bli glad. Och då sitter jag och funderar på om jag ska svälja ner min medicin med vatten och dricka vin sen. Eller om jag ska svälja ner medicinen med vin och fortsätta dricka vin. Och vad spelar det för roll? Om jag sväljer ner medicinen med vatten och sen dricker vin. Den här flaskan är åtrådd. Och det känns som bara både för att folk kanske inte tror mig. Men jag ser hur mycket mediciner jag ändå kan ta. Då tänkte jag att då kan jag lika gärna visa. Hur mycket det är jag tar. Och de runda plockar var. Och de avlämnar äter också. Och gud vad stolt jag känner mig, det känns jättebra. Och så jävla dum i huvudet kan jag bli egentligen. Hur jävla sykt är det inte att sitta och svälja ner sina mediciner med alkohol. Levern kommer jag med ännu bättre efter. Och jag kommer bli full. Och jag kommer också må ännu bättre. Efter den här flaskan vin så har jag 3 flaskor till och 2 sidor. Men det börjar bli dags för att vara säker på Systembolaget snart. Okej. Bara för att demonstrera. Tack vare detta. Men det sitter kvar här inne. Och där har jag en halv 10 mg Desolid. Och Desolid ska ju vara lugnande och ångestdämpande. Så då tänkte jag att om vi spör på det. Tabletterna jag tog tidigare med denna. Och mer sånt här. Så kanske jag blir glad på riktigt. Så kanske jag slipper göra en kork.
vi hoppas på det bästa. Och klockan är 21:55. Och förhoppningsvis blir jag inte allt för borta innan min kära moder har gått och lagt sig. Och sen är jag inte så jävla smidig att lägga ut den här skiten på internet. För vem som helst ska komma åt det, men de enda som skulle söka på Emily är det som läser min blogg. Så skulle min kära moder eller någon annan få veta att detta, så vet jag vilka jag ska skylla på. Nu ska jag hämta tuggummi. För att om någon kär familjemedlem skulle komma upp hit så vill jag inte gärna stinka. Och den här jävla saken, den är relativt tyst nu för tiden. För att det finns ingen Jimmy och det finns ingen annan som ringer. Kul, men typ det. Ja, och sen får vi hoppas på att jag inte får någon korkad idé. Som jag förmodligen kommer få, men alltså jag kommer inte ringa till Jimmy, men det finns såna här saker. I större format. Vassrande som jag har fan, jag har 3 i öronen och jag har 3 där borta. Nu ska jag fortsätta min tisdagsfast. Hejdå!